Får jag pussa din näsa? Ja, en sån fråga kan man få om man har det nya teckenspråksspelet. Det händer med händer. Jag har ett tecken. Jaha. Tecken för I love you. Nu ska vi... Gör du nu med tecken? Får vi se igen? En. Nej, vad svårt. Vad är det för tecken? En. Hyfs. Här står det... För säkerhets skull. Jaha, det är för ett tecken för alla de orden. För säkerhets skull. För säkerhets skull. Ja. Jaha, ja. Just det. Nu fattar jag. Mm. Är ni med då? Nej, jag har inte börjat än. 1, 2, 3. Fantomen! Ja. Fantomen, ja. Slåss du sen bara. 3. Fick du gå där. 1, 2, 3. Jag har faktiskt en mening, hörni. Jaha, lådan. Lådan. Vad tänker jag? Då ska vi inte titta Thomas, nej. Nej, jag tänkte inte. Titta Thomas. Försök. Så. Ja, då börjar jag. Mm. Igelkotten. Ja. Igelkott. Nu kan vi ja, jag kan. Några igelkott. Det har varit många nu. Springer. Springer. Igelkott springer. Slår. Vinna över. Krockar. Vinna över. Slår. Vi får se vad sista ordet blir så kan vi räkna ut meningen tror jag. Jaha. Igelkotten springer. Igelkotten. Springer Iljan. Igelkotten springer och slår hare, men igelkotten springer indian. Hare. Ja. Är det hare? Ja, men alltså igelkotten slår haren på. Jag slår så då trodde jag att det var bara men i den meningen, men det kan ju vara Nej, men det kan ju också vara den meningen att man slår någon när man springer. Nu förstår jag plötsligt. Nu är det jag. Kan jag ta lite fler kort? Nej, det kan du inte göra. För nu jag tycker okay. Vi kan byta kort. Är ni med? Stopp. Ja, kom igen då. Nu. Ja, kom igen. Konstigt. Hej, Thomas. Ja. Bil. Ja. Där var jag först. Det är 3 steg. Mm. 1, 2, 3. Jaha. Okej. Okay. Nej. Ja. Alltså. Ja. Tackar. Tänne. Fyra. Oj, det var bara med ansiktet. Elak. Elak. Nej, ful. Frusen. Kissnödig. Kissnödig. Ja. Då är det min tur. Då får vi flytta fram här. Ja. Jag det tog lite sist, över som var en etta. Ja, det kanske är en etta då. Ja, jag tyckte det tog lång tid för er att se. Då är det jag i stoppboken. Ja. Applapp så. Där. Mm-hmm. 6. Du? Jag. Det var jag. Du. Frågar. Jag. Frågar. Jag frågas. Blir frågad. Jag frågar. Om puss. Om jag får pussa dig, säger du. Nej, din näsa. Ja. Jag frågar om jag får pussa din näsa. Får jag pussa din näsa?
Ja, det var det. Teckenspråk. Ja. Har du aldrig tänkt på en sak? Va? Teckenspråket är ungefär som, det är som att lära sig ett nytt språk. Ja, visst. Att om man lär sig engelska i skolan, så lär man sig teckenspråk nu. Mm. Kan man tre språk? Svenska, engelska, teckenspråk. Ja. Du, mår du bra? Ja, jag mår bra. Kul att du kunde komma. Jag har väntat och väntat på dig. Jag såg dig innan och trodde att det var någon annan. Men sen såg jag att det var du i alla fall. Jaha. Vad har Jocke på sig idag då? Du kan titta. Nu ska jag berätta historien om mannen på bänken. Försök att förstå berättelsen utifrån det jag tecknar. Så tar vi bort berättarrösten. Nu. Ni såg att jag placerade saker på olika platser omkring mig och att jag använde mig av olika riktningar när jag tecknade. I teckenspråksgrammatiken kallas detta lokalisation. Ni såg till exempel att gubben satt till höger på bänken och att smörgåsarna låg till vänster. Ni såg också varifrån fåglarna och ekorren kom och var de satte sig. Sen lutade sig gubben ner åt höger och somnade. När han sedan vaknade tittade han ner åt vänster och upptäckte att smörgåsarna var borta. Mm. Det är fantastiskt. Ja, det är helt otroligt. Man ser precis allting framför sig. Ja. Bita kort. Ta nu. Okej. Först bita kort. Mm-hmm. Vänta ett tag. Åt vilket håll? Vänta. Så. Vänta, jag ska ta bort mina som jag har kort här. Yes. Alltså, du ska ta en Ellen. Och Ellen. Så. Mm. Ja. Ja. Okej, jag tar någonstans. Thank you.
Teckenspråkspelet Det händer med händer kan du köpa i leksaksaffären, i bokhandeln och i varje större varuhus.